fully stabilized. Medkit. I get the drop. Yep, I get that. Fick han min eldgranat och ser du dem? Putsar. Där framme är han. Här kommer han. Ja, han har tarret ut också. Ja, kommer en till snubbe i ryggen på dem tror jag. Oj, nu skjuter de på mig. Jag tror de håller på att komma till. Nu har de att frysa er istället. Avancera nu. På vänster sidan kommer de komma. Där byter de. Hej, jag också. Skit. Nej, han tog mig. Förbannat. Jag... Star Killer. Ja, vi fick ju en jäkel. Fick de en i ryggen eller? Eller kom det en förstärkning? Eller tror du det var förstärkning de fick? Jag vet inte. Det såg ut som de hade samma. Även det såg ut som de hade samma typ av nick. Undrar, alltså de kan ju köra två grupper fast teama ihop när de kommer nära varandra. Sen. Torn är ju rätt bra, alltså de turret, de är ju, håller ju undan folk rätt bra. Ah, ja. Man måste ju träna lite på aim också för att bli bättre. Jag vet inte vad de gjorde, de lyckades. Jag slängde en granat och eldgranat och sköt, men jag hade inget. Jag skulle ha pulsat så hade jag sett den. Nej. Jo, en var nere, men sen så tror jag reviva sig också med medkit. Ja. Ja, ja men jag sitter hem. Vadå?